Här känner jag mig helt lugn. I Hagsätra, det är ju ändå ett getto. Det händer alltid saker, hundar som skäller utanför dörren och sådär, men här har jag liksom, här behöver man inga vapen för att försvara sig, utan här är det bara jag och naturen. Men vad fan gör han? Högre straff för våldsbrottslingar. Det funkar inte att en person som har begått en våldtäkt eller grov misshandel kommer ut igen efter ett halvår och kan göra samma sak igen. 4 av 5 av folk som sitter i fängelse är återfallsförbrytare. Det måste bli högre straff. Sen måste laglydiga medborgare få ha vapen för att kunna få försvara sig. Och det är de sätten som man kan minska våldsbrott i samhället. Plus att man måste få en bättre moral för ungdomar. Man måste uppfostra dem till att det är inte okej att våldta, misshandla, göra inbrott. Utan de måste få en god grund för att bli goda medborgare. Det är de 3 sakerna som behövs. Om vi fixar det, då får vi ett harmoniskt samhälle. Det är många som tror att i och med att jag är intresserad av vapen, så tror folk att ja, men då är jag ju självklart främlingsfientlig och nazist också. Men det är absolut inte. Jag har många kompisar har föräldrar som är utlänningar. Eller. Det är inte att det är ett invandratätt område som gör att man behöver vapen, utan det är ju knarkare och sånt som det är många kriminella som bor i det här området. Och Det gör att det händer inbrott. Det är liksom ingenting som jag sitter och hittar på, utan det händer inbrott i lägenheter där och folk blir misshandlade och våldtagna. Jag fick inbrott i min bil. Inbrottsförsök i min bil för 2 månader sedan. Här de tryckte in mig sen och så de vrider. Men de förstörde bara kolven. De fick liksom inte öppet. De får inte upp till låset heller. Men de har förstört bägge låsen på bilen, så jag tar mig inte in i bilen. Så att det här, det är inte ett säkert område det här. Och då behöver man kunna få försvara sig. I USA där är det helt tillåtet. Och i och med det, då är det accepterat. Där får man ha tyckfrihet. Men i det här landet, där får man inte ens vara intresserad av vapen. För då ser folk ner på en. Jag brukar säga att jag känner mig som en amerikan, jag känner mig inte som en svensk. Jag brukar säga att jag är en amerikan i en svensk kropp. I badrummet har jag ett galler. Jag satte upp galler för alla fönstren så man inte ska kunna ta sig in. I köket fick jag inte ha det. Världen tyckte att det såg, ja, jag vet inte, jag fick inte ha det. Samma fönstret i vardagsrummet. Jag fick ta ner det där också. Tror de att det bara är badrumsfönstret man försöker bryta sig in igenom? Det är skitenkelt. Det är liksom 1 meters höjd här. Hur svårt är det att ta sig in här? Det är bara att ta en diamantskärare, skär ett hål, ta en sugplopp och ta loss det. Du kan klatta en helt jävla ljudlös medan jag ligger inne och sover.
Ursäkta. Har ni någon sån där amerikansk hylla med marshmallows eller någonting? Nej, tyvärr. Okej. Okay. Har ni någon... Men det är amerikansk dressing, hamburgardressing och sånt här. Det är väl hamburgarbrödet. Okej, okay, där inne. Ja. Hejsan. 119. Mm. Tackar. Du, en påse ska jag ha också förresten.